vad ska du ha det där till? Vi kanske behöver klättra. Då behöver man rep. Det där är ett hopprep. Vi kanske behöver hoppa också. Tack ska ni ha. Äntligen lyssnar ni på oss. Vart ska ni flytta? Nordpolen eller? Nej, vi ska gå ner i grottan och stoppa greven. Och rädda nötterna. Diodas gä. Dioda? Ja, känner ni henne? Rymdprinsessan. Oh ja, är hon här? Nej, vi såg henne på film. På den där. Roboten! Var fick du tag i den? Han måste flyga hit från Lillan. Lillan? Se, de känner henne också. Nu får ni faktiskt berätta. Hur hänger det här ihop egentligen? Jag ska berätta. Året var 1792. Staffan arbetade som dräng här på slottet och jag var betjänt åt greven. Han letade i underjorden efter såna där kapslar, såna som ni kallar för nötter. Plötsligt en dag kom en rosetta från himlen och utklev en vacker prinsessa. Och greven blev kär. Ja, men hon blev inte kär i honom. Så han låste in henne i hennes rosetta. Och han vägrade att låsa upp igen förrän hon hade lovat att gifta sig med honom. Under tiden hade han sönder hennes robot. Och utan den kunde hon inte resa hem igen. Så Jean och jag, vi försökte rädda henne. Men greven stoppade oss. Och sen blev vi spöken. Döda ner. Ja. Greven kunde inte tänka på något annat än prinsessan. Han satt och drack ur kapslarna och väntade på att hon skulle komma ut. Men hon vägrade. Och till slut blev greven ett skelett. Ett levande skelett. En vacker dag flyttade familjen Olsson hit. Lillan Olsson? Ja, Lillan och hennes syskon Ivar och Melitta förstod snart hur det låg till med prinsessan och befriade henne med vår hjälp. Ja, lite grann. Greven fick julmust över sig. Och puff! Så blev han bara ett pulver. Akta er för läsk, det här på tänderna. Och resten vet ni. Greven har vaknat till liv. Han måste på något sätt ha fått tag i en kapsel. Men vi ska stoppa honom. Han ska inte få väcka liv i Garm. Garm? Har ni träffat honom? Ja, vi har sett skelettet. Vi vet att det är en gryp. Och vi vet att det växer gä nere i grottan, eller kapslar som ni kallar det. Det är ingen fara. Gå inte dit. Greven kommer ändå aldrig förbi labyrinten. Labyrinten? Den är fasansfull. Den spärrar vägen i berget. Greven har försökt ta sig igenom flera gånger, men förgäves. Han har till och med försökt tvinga in mig där. Den som går in där kommer aldrig ut igen. Det sägs att bergsfrun finns där nere. Det här är bara prat. Vem är bergsfrun? Ditt väsen! En stilig kvinna! Det där är bara skrock! Det var något som gruvarbetarna trodde på förr i tiden. Men tänk om greven tar sig igenom labyrinten i alla fall. Tänk om han lyckas den här gången. Jag tror språkspelet att vi ska gå nu. Jag förbjuder er. Det är farligt. Vad falskt? När jag var barn så gjorde man som de vuxna sa. Det har hänt lite grann sedan 1700-talet. God morgon, gullungar. Vad ska ni göra? Vi ska ner i en grotta. Vad roligt. Vad ska ni göra med den då? Vi ska leta reda på greven. Aha! Skelettgrevepulverspöket, menar du? Var försiktig med den, för det är Leifs. Kom in! Häftig lykta. Tack, i morfars. En grottforskare till? Du
sticker jag. Ha så kul. Hej då. Hej, hej. Kommissarie Sjö avfyrade sitt tjänstevapen. Mannen som kallade sig spökutdrivare föll baklänges ut genom fönstret. Det är typ ett larm. Och språk är typ vakt. Kommissarie Sjö såg på sin fru. Älskade hon honom? Eller fanns hennes känslor hos mannen som nu låg död nere på gatan? Låter spännande. Vad händer sen? Vad gör du här? Och i min morgonrock? Jag fick lånen av Kiki. Jobba sent igår och sova över i gästrummet. Har Kiki inte sagt det? Nej. Det är kul att skriva. Jag är ganska bra på det om jag får säga det själv. Jag minns en uppsats jag skrev en gång. Jag tror det var i fyran. Fröken var jätteimpad. Det handlade om en liten kille som förvandlades till en liten ostbåge. Mm, det kan man. Hallå! Har du vaknat nu? Och nu, direkt från Svenssons fotoateljé i Eslöv. Madame Kiki af Söderlund. Är den inte flott? Fin. Ja, det var den. Stig, kan inte du hjälpa mig att hänga upp den? Just nu? Ja. Jag sitter och skriver. Jag kan göra det. Nej! Du har ju fullt upp med din skelettfälla. Nej, den är klar. Men jag har några minuter när jag ska sticka. Ska jag hem och ordna med julbestyren. Ah, vad snällt. Tack. Jo, jag tänkte... Nej! Vi måste ju se om fällan funkar. Om det ens finns någon fälla. Vad konstig du låter. Jag? Det är väl han som är konstig. Jag menar, som bygger skelettfällor och... går runt i min morgonrock, sover över och dricker ur min kaffekopp. Älskling, du är väl inte svartsjuk? Svartsjuk? På honom? Tillåt mig skratta. Ingen fara. Jag kan fixa en liten demonstration av skelettfällan. Ska bara sätta på mig kläderna. Här på hela brinten. Hur vet du det? Kolla där. Vadå för labyrint? Jo, Sean berättade tyst. Att man kan... Jag vet hur man gör. Man måste säga en ramsa så man kommer ihåg var man har sprungit. Följ efter mig. Nej! Vänta fan! Vänsteröga. Nej då, det är ingen fara. Jag hittar tillbaks. Vänsterparti, högervriden, vänsteröga, högeröra. Nej, högeröra först. Nej, först vänsteröga, sen högeröra. Nej, det var högeröra, sen vänsteröga. Nej, det var vänsteröga, sen kom högeröra. Vänta fram! Det var vänsteröra. Nej, det var högeröra. Sluta båda två. Fattar du inte att du kunde dött, eller?
Det är bara några meter ner. Ska vi slå vad? Jag kanske tog fel. Okej, men om vi ska klara det här så måste vi samarbeta. Vad gör vi nu? Sprak! Hittar du vägen? Vi klarar det! Vi är igenom! Bra språk! Tack ska ni ha, kära vägvisare. Jag hade aldrig klarat det utan er. Det är iskallt. Du fryser ihjäl. Ja. Säg inte det. Vinterbad kan vara riktigt uppfriskande. Tack, kompis. Varsågod, kompis. Tyvärr fanns det bara en båt.